God morgon! God morgon! God morgon! God morgon! Nej men stackars Batman. Baby, måste vi ha med åksjuketecket i introt? Ja, det är det bästa. Jag vill bara påminna om den där funktionen du berättade om i Rumänien, att man kunde byta påslakanen på ett. Ja men vi har ju inget som är i den sizen, vi har packat ner precis allting. En sak vet jag i alla fall, det ska inte packas upp i huset. Men idag är ingen vanlig dag. För idag är det min födelsedag! Nej, det är det inte. Du vill ju bara ha massa jävla antika möbler när du fyller år ändå. Ja. Nej, men idag är det en bra dag. Vi ska inte bara prata om påssjuk... Påssjuketecken. Åksjuketecken, utan vi ska faktiskt göra vettigare saker. Vi ska... Nu vad ska vi göra för vettigt? Ja, men jag är redan så nervös. Vi ska göra ett graviditetstest för första gången. Eller vi har gjort det innan, men då var det ju meningslöst eftersom Jonna inte hade ägglossning. Nej, vårt första riktiga med vettiga chanser. Precis, efter ägglossningen helt enkelt. Ja, nu har det gått 2 veckor. Så... Sen ägglossning. Ja. Ägglossning, ja. Det, så heter det. Mm. Men vi ska inte sitta här och tjata, ska vi gå upp och kolla? Jag tryckte i Jonna vatten hela morgonen så hon började bli så trött på mig. Jag bara, är du kissnödig? Ta ett glas till. Är du kissnödig? Ta ett glas till. Det känns på riktigt mer som att jag kommer spy upp vattnet än att kissa ut det faktiskt. Här ligger han som egentligen ska göra graviditetstestet. Ska du få valpar? Va? Ursäkta här, ska jag hålla dig i handen under graviditeten? Du kan inte säga hålla dig i handen under graviditeten, då får du hålla i flera veckor. Batman, de kan ju lika gärna limma fast min hand i din tass, för vi håller ju så här hela tiden då. Du vet att mamma gnällt att jag håller dig mer i tassen än henne i handen, va? Är du arg för att hon köpte påssjuketäcket? Han älskar faktiskt det. Men stackarn, min pappa ska elda upp det sen, du ska absolut inte behöva sova i det. Nu får jag mördarblicken och går ut till toaletten snabbt. Jag kom på att jag behövde ha med dig på toaletten. Upp och hoppa! Upp och hoppa! God morgon, Bligis. Är du rädd för våra tittare? Va? För långt! Nu är det dags. Jag överlåter detta graviditetstest. Tack så mycket, för jag håller på att kissa på mig. Vi vill bara säga att vi blir inte besvikna. Eller vi blir ju besvikna om det inte är. Men vi är absolut inte upp. Vi tycker bara det är roligt att få första gången få testa om det. Det här fixar vi, eller hur? Ja. Och går det dåligt så kommer vi göra om det här liksom. Ja, det är bara spännande att få göra det ihop. Mm. Och det är inte ens säkert att det syns någonting på testet än. Nej, precis. Ja, vi kör ändå, jag är supernervös. Ni tittare fick ju tydligen vänta med mig utanför här. Ja, nu kommer hon, nu kommer hon. Nu är det timglas där som visar att vi ska vänta lite, så att jag tänker att vi kan rigga upp kameran. Ifall det skulle vara någonting så vill jag ha båda reaktion. Ja, gick det bra att kissa? Ja, jag var svinkissnödig kan jag säga. Jag tror inte det är någonting, jag tror inte vi hade så tur att vi fick det på allra första gången någonsin vi försökte. Men det är väl lite optimistiskt tänkt. Varför står det på finska? Gravid. Men det står gravid raskana. Raskana. Har du köpt ett finst test? Nej. Var köpte du det där? Du beställde väl inte från dina skumma antika möblersidor? Sluta käfta dig på... Vad betyder på gravid? Men det står ju gravid raskana. Vadå, är raskara test eller vad? Vad betyder raskara? Alltså det här, nu blir jag klar. Vad är raskara? Nu får vi nog kolla upp det här. Alltså det står på finska. Vad står det på finska? Det står ju inga siffror. Nej. Ja, men du är gravid. Va? Nej. Jag svär. Får jag se? Nu tar jag mig såklart. Du är... Gud, jag kan inte hålla. Nu står det alltså att vi är i vecka 1-2.
Och det stämmer ju att det är 1-2 i sådana fall. Jag hoppas det står ju att det är 99,9% säkert, så jag vill ju att vi kollar upp det. Eller det ska ju inte vara fel. Herregud! Vad hade fart i mina rackare där nere när de väl fick chansen. Då jävlar så du. Då simmar de som aldrig förr. Alltså det känns så himla overkligt. Efter att ha försökt i 5 år. 4-5 år liksom. Och sen hade aldrig hänt någonting. Och månad efter månad vi har gått igenom skit mycket. Så vi har gått igenom cellförändringar, sköldkörtelproblem, hormonbesvär. Och ja, ah, shit vad vi har gått igenom för det här. Herregud alltså. Alltså jag är helt skakig. Vi har ju bestämt om det här hände så skulle vi åka och berätta för alla de vi känner. Så vi får se om vi hinner där. Vi vill ju. Det är ganska tidigt fortfarande. Och jag vill berätta för alla i hela världen så jag känner just nu. Jag i verkligheten. Jag har sagt till Jocke att han får inte lägga upp en Snapchat när vi får reda på. För att jag vill att först och främst ska våra föräldrar få reda på det. Det är inte kul för er att få se det genom Snapchat. Nej, precis. När ni får veta det här så kommer det vara här. Eller här första gången. Vi kommer inte det kommer bara komma upp en video. Och sen är det här med Aida. Och vi har inte sagt på någon social media innan. Utan vi vill överraska er. Jag ska döpa videon till verkligen inte ens att du är gravid. Gud, jag vet inte vad jag ska. Vi döper inte ens videon till att du är gravid. För jag vill att ni ska ha fått samma chock som vi. Inte att säga, ja men nu är hon där innan man klickar. Och samma sak, jag vill att alla ska få veta. Vi ska till och med försöka åka till min mamma. Jag vill verkligen att alla runt omkring oss ska få reda på det först i alla fall. Innan de får läsa det i tidningen. Då tar vi Daniel först i alla fall. Alltså herregud. Det är faktiskt... Fan, alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Baby, du ska bli pappa. Alltså fattar du? Vi har glömt vilka som ska få höra det först. Alltså jag... Åh! Hundarna! Jag hittade henne först. Ängel. Vi ska bli föräldrar. Vi ska bli stora syster! God morgon, vad säger man? Jag kan inte kalla dig anställd. God morgon, näst högsta chefen. Du måste komma hit jättesnabbt, det är jätteviktigt. Vad är det? Det är en grej med min familj. Du får gärna ta med Gerda också. Okej, jag skyndar. Ja, jag behöver nog båda er hjälp. Ja. Hej. Vi ses om bestämningen igen. Vad är det du ska göra? Jag var ju på din sida igår. Sätt dig. Vad är det du ska göra? Du ser jätteskum ut. Varför ser du ut som en jägare? Det är fler som har sagt att du ser ut som en jägare. Och sen får du henne. Men vad är det som händer? Varför ska han seriöst ha hunden? Nej, jag trodde att han gillar henne. Det gör jag, men vad är grejen? Jag undrar faktiskt också vad grejen med hunden är. Vi har faktiskt ett paket i dig. Vad föredrar du att dricka? Vad är det för att? Om man... Vad gillar du? Whisky? Champagne? Inget av det är gott typ. Då får du faktiskt ingenting när jag all. Jo, ta lite av det goda vinet. Gillar du vin förresten? Det är ju gammalt vin. Nej, gillar du vin? Så, öppna. Men vad har ni gjort för något? Vad är det? Ni har gjort någonting som man ska bli glad och så ska man öppna och så må riktigt dåligt. Vad är det för något? Vi känner oss. Ja, det är ingenting bra det här. Är du säker på det? Ja. Är du det? Ja. Är du helt säker på det? 100%. Det är någonting ni har gjort här inne. Ja, då jäklar. Nej! Kolla i den. Nej, inte på den. På stickan. Ja, jag såg. Du står gravid. Ja. Fan, grattis! Shit, vad var det? Grattis, inte. Så här. Vi har ju en fråga om du vill bli gudfar. Såklart jag vill. Ja, en liten malackarackare. Fan vad glad jag blir för er skull, shit. Nu får du slå in paketet en gång, en gång till Gerre. Ja, nu är Gerre här också. Hej allihopa. Ja, du har en liten utmaning. Där ja. Dricka vasglaset. Nej, det är vin faktiskt. Okej. Du får dricka det också. Ja, det är en present och grej. Ja. Jag såg inte ens det först. Vad har ni styrt upp nu för något? Daniel har redan fått sin present medan du pratade i telefon där ute. Jaha. Det är ju vin. Ja, Daniel rörde inte ens den där. Han gick direkt på paketet. Mm. Nej, det är inget fel på det. Nej, han är inte duktig. Men visst har du gott? Det var väldigt sött och gott. Nu fattar jag ingenting än.
Då öppnar vi paket. Nu är ni mindfuckat i mitt huvud. Grattis! Helt galet. Jäklar, vad kul. Tack. Grattis. Tack. Ja, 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 jäklar. Kul. Jävla chock. Vilken väntan. Ja. Vad jävla chock det fick. Det är lite fukt i den här, varför då? Yes, jag stoppar in ganska mycket vatten. Aha. Ja, fan vad roligt alltså. Ja, helt galet. Älskade, älskade Buffen. Min allra bästa vän. Min son. Min livskamrat. Jag kan inte vara mer glad än att berätta att du kommer och få träffa ett syskon, att du finns kvar under uppväxten, och det betyder så mycket för mig att Batman ska få se när du växer upp och finnas kvar. Och du var gammal hund då. Nej, vad då gammal, säger han. Jag är bara 4. Måste du skydda lillebror? Eller lilla syster? Ja, vi vet ju inte vad det är. Jag fick fan att det var en kille. Jag vet inte varför. Det är för att jag håller på att prata om killnamn hela tiden till barnen. Vi ska bestämma namn och grejer. Förlåt, jag ska bestämma namn. Ja, du ska springa i trädgården och du får vara med om allt. Berätta vad vi ska göra för Batman i hans rum, eller i ett rum när vi flyttar in. Ja, vi ska ju beställa en så här oljemålartavla typ. Alltså en oljemålning på Batman. Det är så här intern skämt. Vi skämtar om att han är kung Batmus. Ja, så han ska få sitta på en oljemålning, så här avmåla med en krona på sig. Och var kommer kung Batmus ifrån? Kan det vara att någon beter sig som att han är en kung? Jag älskar när han går och lägger sig högst upp allt också. Han ska ligga högre än alla andra hundar. Det är ju kung Batmus trots allt. Mm. Nu är det dags att berätta för min mamma. Och alltså, det var svårt att få hit henne. Hon hade varit vaken i hela natten typ, så hon låg och sov med Affe, och jag bara försökte hela tiden, bara, men kom och käka här, och hon bara, ja men vad är klockan, men det är sådär, så att vi har äntligen försökt att få hit henne nu, och hon kommer komma. Och grejen är så här, ni kanske tycker att det är konstigt också att vi berättar för folk redan i vecka 1-2, men det är alltså, oavsett vad som händer så vill vi ändå att folk runt omkring oss ska liksom veta att vi är gravida och ändå att det funkar ändå. Och skulle det vara så att det händer något tråkigt så vill vi ändå ha deras stöd, om ni fattar. Och sen är det ju att vi måste berätta snabbt nu för att ingen av oss kommer hålla tyst. Och det får inte sprida sig så att någon av våra anhöriga och nära inte får höra det från oss. Det här är ju våran vardag. Och vi har ju redan delat med oss så mycket av det. Så att skulle vi bli helt knäpptysta nu skulle alla fatta att vi var gravida också. Ja. Då skulle det spekulera sig hit och dit. Så därför känner vi att det ska komma från oss. Ja, och sen förtjänar de ju att veta. Alltså, ni har ju stöttat oss. Ja, men så är det. Ni har ju varit med. Alltså verkligen. Ni är bara... Vi har ju inte ens pratat med er. Vi bara gratulera för alla. Ni har ju också varit med genom alla... Genom Jonas cellförändringar. Genom all skit. Alltså fatta att det där klippet när vi ser liksom på stickan... Alltså, ni ser exakta momentet när vi får reda på det. Ja, och då får ni också reda på förhoppningsvis om ingen alltså, har tjallat om den här videon innan. Alltså, det är så, men så mäktigt. Vilken resa vi har gjort tillsammans. Och ni har funnits här i alla lägen och gett tips och allting. Och... Så fantastiskt. Och nu är jag så jävla glad att vi verkligen har delat med oss av det här. Ja, verkligen. Så många tips du har fått som verkligen har kunnat leda till det här. Absolut. Och alltså, det känns verkligen så himla bra att vi har varit så öppna faktiskt. För att det, alltså, det har fan styrkt oss så himla mycket. Och det har varit så här, liksom jag har sagt så här: nej men fan, jag har lite mens. Och de bara, nej, du kan vara, alltså, det kan vara befruktningen du känner. Så det är så fantastiskt. Shit, nu kom jag på att jag måste ju skriva till kliniken. Ja. Välkommen in. Fin du håret. Tack. Var ni med jävla hyss? Nu kommer du få ett helvete. Kom här, följ med mig. Sätt dig. Ett paket. Vad vill du dricka? Vin? Nej, du kör. Du kör inte? Jo, jag kör. Vill du whisky? Ja. Gillar du whisky? Nej, det är bra. Nej, säkert? Likör? Aha. Okej, okay, jag förstår. Vad är det då? Det är säkert. Ska jag öppna det? Ja. Jag visste det. Grattis! Tack! Hur visste du? Ja, jag visste det. Jag sa det i grön. Jag visste det. Nej, gjorde du det? Ja. Hur fan kunde du veta? För att jag vet allt. Hallå? Var är Hanna? Vilken tja. Någon som har fått ägglossning? Grattis! Oh. Alltså hon har köpt ägg, det är helt sjukt. Vi har ju med honom lite. Brukar man köpa ägg när man har ägglossning? Jag har du hört talas om att köpa ägg när man har ägglossning? Ja, det är väl bra.
Gustav, det är dags för Would You Rather, något slagsaktigt sånt där. Jag har haft det på känn. Har du inte? Ja, jag kände det på vägen hit att nu kommer de jävlas med mig alltså. Ja, sätt dig på stolen. Johanna med, du får också vara med. Jo. Sätt dig. Nu ska Gustav och Janna få göra Would You Rather här. Antingen ska ni dricka det här, där ser ni vad det är. Och massa sura, äckliga godisar. Eller göra det som är i... De är sura och starka. Ja, de är inte bara sura. Nej. Eller öppna paketet, ni vet inte innehållet i det. Vad är det här? Jag har redan tagit den här. Vadå, så jag måste ta den då? Yes. Ska jag öppna? Ja. Vi får se om du får bättre eller sämre. Jag får känna att det här är riktigt bra. Har du det? Ja, jag har det. Nej, för det är säkert... Ska jag på mig eller? Eller vadå? Han behövde inte göra något. Jag slapp! Vad ska jag göra? Säg då! Jag tror vi får förtydligat lite. Va? Är du seriös? Ah, nej, nej nu fan, har ni, är det sant? Ja. Men gud vad roligt, grattis! Gud vad kul! Just det, vad ska jag få, men... Det är helt sant. Gud vad häftigt, grattis! Fan vad roligt! Ja, så jävla sjukt. Jävla sjukt, jag fattar inte, jag trodde jag skulle sätta på. Men jävla... Slapp jag! Ska jag få, men... Jag trodde det var en kalsong som jag skulle sätta på. En kalsong. Ska jag på, men... Nej, jävla kul. När fick ni reda det? Idag. Jag sa, oj, och då när jag köpte den här eller hade den. Ja, jag tänkte. Min mamma mådde dåligt och hon kände sig lite så här yr och lite så där. Hon har ju diabetes och det har väl inte gått så bra med det, men vi tar med pizzan till henne och ett litet paket. Ja, det här blir spännande. Mm, jag tror inte hon kommer att bli glad när vi kör fram en kamera i ansiktet på henne, men när hon öppnar paketet då kommer hon bli superglad. Då kommer hon bli glad. Då kommer hon glömma allt. Mm. Mat och present. Jag kan hålla Fluffy. Hej Fluffy. Hej Fluffy. Hej Fluffy. Vad är ni fått för paket? Är det Peter som har slagit in? Är det sant? Hur vet du det? Kolla. Vi har gjort tester flera gånger också, på olika. Nej, vad gullig, vad fasen. Vet du, jag gjorde sen på Facebook, vet du. Mm. Sån där som man liksom klickar i. Sen test. Ja, liksom så. Och då står det att om 9 månader så får du träffa en bebispojke. Va? Ja. Mm. Nej, vad kul. Mm. Fasen. Det är dags att berätta för min bästa vän. Jag vet inte riktigt hur hon kommer reagera på det här när vi kommer liksom att du är med nu med kamera och allting. Ja, och det är skumt där. Ja. Det är riktigt skumt. Jäkla taggar, jag älskar att berätta för folk. Ja, men jag med. Och vi har sagt så här att vi har vägarna förbi, så därför är ju du med. Mm. Och vloggkamerorna är med oss för att vi vloggar varje dag. Så att liksom, jag har försökt att köra på där lite så att hon inte tänker liksom tanken. Och sen har vi med en present och jag tänker att det ska bli en inflyttningspresent. Ah, smart. Mm. För att hon precis har flyttat. Så att, ja, jag bara babblar nu, jag vet inte ens vad jag babblar om. Så vi kör det ena nu. Ja, nu kör vi. Åh, oh, shit! Lin. Vad kul!
Riley. Hej. Filmas det nu och grejer? Ja. Hej Riley. Hej. Hej man kompisar. Sover du? Nej, jag ligger och kollar på film. Jaha. Vad gör ni då? Vad finklädda ni är. Va? Nej, inte finklädda. Jag är bara vanlig frugor. Men du, ditt hår ser så här fint ut. Åh, tack så mycket. Jag var hos frisören igår. Jaha, just det. Just det. Det förklarar saker. Vi ska säga en sak till dig. Oj. Vad obehagligt. Vi ska grilla dig. Inga hopp och hare. Värre. Okej, berätta. Du frågade Jonna om det var fett eller bebis. Det var inget fett. Va? Fett eller bebis, fett eller bebis. Är du seriös? Är det helt... Grattis kompisar. Och vi gjorde ett safe test. Så det är två. Ah shit. Alltså det är ju, ja, jag blir skitglad för era skull. Det är ju helt jävla underbart ju. Tack så jättemycket. Tack Riley. Superduper grattis. Tack så mycket. Hur känns det? Helt galet. Men det känns overkligt. Det känns som att det bara, ja men att testen varit fel typ. Att det bara är någon som prankar oss. Men ni kanske ser lite mammiga och pappiga ut. Det kanske var det som var grejen. Nej, helt overkligt alltså efter så lång tid. Mm-hmm. Du har ju varit med här så länge nu. Du har ju varit med till och med på operation och andats in en bit av livmodertappen. Och du vet vad du har lovat mig. Oh no. Du har lovat att du ska, vadå? Att jag ska filma på din förlossning. Yay! Det måste ju ändå vara bättre än att andas in livmodertapp. Alltså jag är ganska säker på att det kommer vara bättre. Och framförallt typ filma dig när du svimmar. Det är det typ filma. Ja. Ja, vi ville bara berätta det för dig före. Ja, innan du ser det liksom i sociala medier. Jag är superglad att höra det. Och grattis igen, alltså verkligen superduper grattis verkligen. Tack så mycket Riley. Nu kommer och grannen. Och ses snart om en vecka typ, ja. Ha det bäst Riley. Hejdå. Efter många timmar har vi äntligen fått tag i grannen här. Och paketet ska överlämnas. Till mig? Det är till dig. Till mig? Ja. Det kan vara mina gamla kallingar jag glömt här någon gång. Ja. Då skulle paketet vara större. Fan, jag gillar att skumma saker i skumma paket. Vem den? Äntligen! Stort grattis! Du var faktiskt en av dem som fattade snabbast, måste jag säga. Jag och du fick ändå inte ledtråden. Ja, jag ger kameran till Jonna nu. Åh, pappa Jocke! Stort grattis! Åh, vad glad jag är för er skull. Jag har tvungen att ta tag i det. Fan vad glad jag blev. Efter så mycket vi. Du har ju varit med i kampen. Ja, jävlar. Inte att du har gjort grejer, men du har varit med och stöttat. Ja. Du fattade jättesnabbt. Äntligen. Fan, stort grattis. Tack menar du. Jävlar. Skönt att höra. Får du vara med på uppväxten? Läraren allt du kan. Det är tur att du har slutat röka. Ja, om man rökar cigaretter, hur många man ska röka per dag och lite sådär. Vad hände med rulltobaken? Jag har inte öppnat den. Har du inte? Nej. Nej, bra inte jobbat. Hallå, vad är är det bra? Ja, det är bra. Hör dig själv. Det är väldigt bra. Du vet Pyrerna 4? Ja. De har blivit Pyrerna 5 snart. Va? Hur då? Shit! Fan vad nice! Äntligen då! Fan grattis! Tack! Jävlar! Det måste varit det att du var i den där snötunnan som en glass som gjorde tur. Jävlar! Vi tänkte fira lite på fredag om du ville komma upp. Såklart jag ska vara med och fira för fan. Jag kan inte säga nej till det. Ja, jag gör det. Blir skitbra. Ha det bäst så länge inte. Love you! Ha det bäst! Tja, love you! Hej Daniel! Tjena! Tja, du bara, vad händer nu? Jag bara, what the fuck som händer? Nej, men eftersom jag ser dig som en bra vän så vill jag berätta det här innan du läser någonstans. All right. När man har sex så kan det ju hända saker och ibland så har man lite tur. Okej. Okay.
Ja. Ja, men om man har sex med varandra så kan det hända saker och då kan man ha lite tur. Och vi har ju haft väldigt, väldigt otur väldigt länge. Ja, jävlar. Wow. Wow, grattis. Tack, min vän. Gravid, vad står det? Gravid ras. Jag vet inte, det är något på finska. Alltså, ni driver, det här är ingen prank, va? Nej, vi har till och med dubbeltestat det. Alltså, wow. Shit, vad sjukt alltså. Ja, ah, du vet ju hur länge vi har försökt som vi träffades första gången. Vi fanns snart 3 år sedan. Wow, alltså wow. Jag har inga ord att säga, så grattis som fan. Tack som fasen, mamma. Nästa 9 månader kvar då. Nästa. Fan vad nice. Hälsa Jonna. Det ska jag göra. Ha det bäst så länge. Ha det bäst. Tja, tja. Tja, tja. Hallå, Vlad. Precis. Ja, du måste stå still. Lyssna. Hej, Vlad. Hallå. Mår du bra? Det är helt okej, jag är fett pissnödig, så du måste ju, vad är det du vill, Bäck? det här är vikten att kissa. Okej. Ska visa dig en sak. Gör det. Nej, jag vill inte se din penis. Nej, det är inte penisen. Nej! Jo! Nej! Jo! Det är skämtar! Jo! Du, grattis! Tack! Oh, jo, shit, jag visste att den här grejen fungerade. My man, alltså. Fan vad nice alltså. Fan vad nice. Hey. Helt sjukt alltså. Du prankade inte mig. Nej, vi har till och med dubbeltestat det. Det är 2. Är Jonna där? Ja. Kom, Janis. Janis! Grattis på er. Tack. Fan alltså, gullungar. Fan, bästa ni. Grattis. Tack så jättemycket. Fan vad glad jag ska skulle. Shit. Alltså verkligen från hjärtat. Fan vad bra. Så det, vad är det, så om 9 månader då jävlar? Ja, ah, då jävlar, då får du lära. Oh, vad sjukt, va? Nej. Shit, nej, bästa ni, verkligen. Ja, ah, tack. Nice. Tack så jättemycket. Nu ska du få pissa i alla fall. Verkligen, ja, men fan, all kärlek till er. Tack så jättemycket. All kärlek till dig med. Okej, vi hörs sen. Det gör vi. Hej då. Hej. Wow, vilken dag alltså. Vilken dag. Det höll på att gå illa, för vi höll på att inte få tag i Vlad. Alltså, vi spammade ihjäl honom, för han var den sista så här. För vi ville verkligen att de närmaste skulle få veta från oss före att man ser på sociala medier eller något. För vi tänker, när det sprids, någon säger alltid till någon och sen är det ute. Så vi ville verkligen att våra nära skulle få veta. Så alla bara, varför ska ni ha tagit oss så snabbt? Så alla har ju trott att det var något jättedåligt. Ja. Grannen bara, vad har jag nu gjort? Men sen är det också så att det är alltid inte med på film heller, utan vi har ju även ringt folk, ja, i vår närhet massor. Liksom som, ja. Oj. Oj. Ja. Men det är så himla häftigt och alltså, det här kommer bli en fantastisk resa. Ja, vilken resa vi ska göra nu. Mm-hmm. Ja, nu får ni se mig som en jävla speeddocka de senaste dagarna. Kommer vi klättra omkring i taket. Du behöver ingen Red Bull. Nej, jag behöver ingen Red Bull kommande dagar. Nej, gud vad härligt. Mm. Ja, nu får ni fan tumma upp bilden. Ja, tumma upp bilden, videon, ja. Oss, allt ska tummas upp för det här. Verkligen. Mm. Häftigt. Och alltså, kommentera om ni tror att det är en kille eller tjej. Vi har verkligen ingen aning. Det, ja, kommentera senare. Gärna vad ni tror. Mm. Ja, men ha det bäst så syns vi imorgon igen. Hej då! Ja, vi har gjort 2 dubbeltester så att det inte skulle vara. För jag bara, Jonna, du måste göra ett test till. Det kan ha varit fel på det. Men nu ser ju 2 olika samma. Så den mikroskopiska chansen att det ska vara något, då är det ju... Mm. Ja. Ja! Oh! Tumma upp bilden! Och innan jag avslutar, glöm inte att skriva igen favoritfågel på Jerres Instagram! Va? Är det bofink, är det rödhake eller är det hackspett? Kommentera. Hejdå!